göra? Ja, det var ju omtänksamt av er. Men en sak undrar jag dock, och det är... Ophelia, vad har hänt med dina öron egentligen? Och Filemon, du har ju fått svans. Säg inte att det är Lucky Closet som har varit fram och trollat igen, va? Nej, hon ljög för oss. Hon sa att hon skulle göra oss stora igen, men så... Men nu säger hon bara att löften är till för att brytas. Så vi försökte själva med kapsylen. Och så gick det som det gick. Men är hon där nere nu, med instruktionsboken? Nej, hon är och letar efter stoppknappen. Hon har visst inbillat sig att hennes hjärta kommer brista av köld om vi kommer fram till Sverige. Och hon har tagit med sig både instruktionsboken och kapsylen. Skutan också. Står du och dricker själv? Du får ju bjuda Björnbergspojken. Ja, självklart. Han sover. Ja, han är alldeles utmattad. Mäster Estagon har varit den som bestämmer i maskinrummet i 100, eventuellt i 200 år. Ingen krossar hans drömmar ostraffat. Låt dem oss bedja för vår unge olycksbroder. Herre, någon som är i himmelen, oraklet i oljetråget såklart. Helge kan vara ditt namn, tillkommer din skuta. Oj, vad jag blev trött. Tror du vi på plats alla tre i cigarrlådan? Men jag tror inte det skulle vara speciellt lämpligt, nej. Ja, vi sover skavtast naturligtvis. Vi är ju bröder, vi är tre. Vi har inget att skämmas för. Nej, det är inte det. Det är bara... Jag tycker det skulle vara dömt att riskera och skada hans ben ytterligare i sömnen. Ja, det är klart. Ser du, du börjar redan tänka som en riktig munkrotta. Det kommer att gå bra för dig, Don Calzone. Vi sover självfallet på golvet. Snå kapsylen från Lucky Closet. Hoppa ner till kölsvinan. Doppa kapsylen i klarhetens källa. Men först så blir uppäten av kölsvinen. Inte för annars fanns här i maskinrummet. Nej, jag gör inte. Mumlar då? Jag har en plan. Ni ska få återvända till er pappa. Ja! Men hur skulle det gå till? Ja, vi måste väl bli stora först. Ja, men det tror jag löser sig alldeles av sig självt. Bara ni åker tillbaka exakt samma väg som ni kom hit. Tror du verkligen det? Det låter nästan lite för enkelt om du frågar mig. Ja, men det är den enkla lösningen som oftast är den rätta. Det ska man komma ihåg. Och dessutom så har själva storaklet i oljetråget sagt det till mig. Ja, att det är så som förtrollningen ska brytas alltså. Du hittar på. Det gör jag inte alls det. Han kom till mig i en dröm och sa det. Och sen så dök han upp i en vattenpöl också. Va? I en vattenpöl? Ja, i en vattenpöl. Är det så konstigt det? Kom nu! Ja, men sa han ingenting om Lucky Closet-kapsyl? Kapsyl, säger du? Nej. Det minns jag bestämt att det sa han ingenting om. Ingenting om någon kapsyl och inte om kölsvinet heller för den delen. Kölsvinet? Men vad har kölsvinet med saken att göra? Ingenting, det är det jag säger. Han har ingenting med det här att göra. Inte klarhetens källa heller för den delen. Klarhetens källa? Nu får du ta och förklara dig. Ja, det är ju det jag gör. Kan vi gå nu? Självklart så följer jag med ifall någonting skulle gå fel. Du är en snäll dieselrotta. Ska vi hämta glassparaplyerna då? Glassparaplyerna? Ja, Lucky Closet hade ju med sig dem när vi blev kidnappade av henne. Och de kan väl vara bra om vi ska ta oss tillbaks exakt samma väg som vi kom. Det var väldigt bra tänkt av dig, Filemon. Se, hämta dem. Ja, okej. Ja, Ophelia, då återstår bara ett endast litet problem. Varifrån kom ni ner? Jag tror det var någon fläkt som vi åkte ner i. Fläkt? Ja, det blir fläktsystemen. De är här borta. Kom! Hör ni hur det susar?
Ljudet kommer... därifrån, kom. Åh, här är de ju! Kom! Då gäller det bara att hitta vilken av dessa fläktar som leder upp till just er hytt. Tänk om vi hamnar i fel hytt då? Va? Tänk om vi hamnar i fel hytt? Då kanske inte förtrollningen bryts. Nej, det gäller inte förhasta sig. Titta! En bit av min klänning! Va? Så, undan, undan, undan. Ja, men då? Ja, då måste det vara den här vägen ni kom ner. Resande med första klass till de fina salongerna och medes omedelbart fälla upp sina paraplyer och ta plats i fläktrumman. Vänta på mig, här